Välkommen till den andra filmen i serien om trädet Webb. I den här filmen ska jag beskriva vad som händer i hjärnan när vi läser och skriver. Jag ska också prata om hur det vi kallar avkodning skiljer sig från förståelsen. För att veta vad jag ska börja läsutvecklingsarbetet med en elev måste jag också veta vad som händer när vi läser. Först då har jag möjlighet att förstå var eleven befinner sig i läsutvecklingen. Det spelar ju ingen roll hur mycket jag kan om jag inte samtidigt vet vad eleven kan. Om jag kan möta eleven där han eller hon befinner sig har jag större möjlighet att lyckas med arbetet. När vi läser och skriver görs oändligt många processer i hjärnan samtidigt. Lite förenklat kan man säga att arbetet sker parallellt på hög- och lågnivå. Lågnivån är de delar i hjärnan som har hand om automatiserade processer. Lillhjärnan, förlängda ryggmärgen och de så kallade basala ganglierna. Det är här som förmågan att gå, cykla och knyta skorna hör hemma. Vi kan säga att de processer som sker här är tekniskt mekaniska. Färdigheter på den här nivån måste vara automatiserade för att fungera. På högnivån finns det vi kallar för cortex, hjärnbarken. Processer som sker här är av en helt annan natur än på lågnivån. De är dynamiska och förändras genom hela livet. De är beroende av erfarenheter, intressen, miljö, begåvning och så vidare. På högnivån sker ingen automatisering. På lågnivån avkodar vi texter, det vill säga vi ser vad som står där och kan tolka orden. Med hjälp av högnivåprocesser förstår vi innehållet. På lågnivån kan vi klara av flera uppgifter samtidigt. På högnivån bara en uppgift åt gången. Du kan exempelvis klara av de många automatiserade uppgifter som bilkörning innebär. Att växla, bromsa, gasa och så vidare. Samtidigt som du med hjälp av högnivån kan tolka det som händer i trafiken runt om dig. Om du däremot sätter dig i en ny bil och är tvungen att leta efter reglage och knappar, ja då kan det innebära att du inte klarar av att hantera trafiksituationen på ett bra sätt. Den dåliga automatiseringen på lågnivån gör då att det stör högnivåfunktionerna. För att kunna avkoda texter måste du vara säker på hur varje bokstav låter, det vill säga vilket ljud som hör till respektive bokstav. Ett vanligt fel är att man förväxlar bokstavens namn med dess ljud. Man läser exempelvis sol som S-ol, det vill säga man uttalar första bokstavens namn istället för ljudet S. Man måste också vara säker på läsriktning. Det vill säga man måste kunna hålla fast vid riktningen vänster till höger utan att göra omkastningar. Man måste också kunna sammanljuda, det vill säga göra mjuka övergångar mellan ljuden. Det får inte bli ett hack mellan bokstavsljuden. Då blir det svårt att förstå vilket ord man läst. Bok låter ju inte som ordet bok. Det är vanligt att man får ett hack i sammanljudningen när ordet börjar med det man kallar för en stoppkonsonant. Det vill säga en konsonant som man inte kan hålla ut på. Exempelvis b, d, k, t och så vidare. Som om det inte vore nog så måste man dessutom kunna avgöra om vokalerna är långa eller korta. När allt det här fungerar automatiskt, då kan du se vad som står i texten. Det jag just sagt gäller för det vi kallar fonologisk läsning, det vill säga grundläggande läsning. Eftersom högnivån, där förståelsen skapas, bara klarar en operation i taget, måste den få arbeta i fred utan störningar från icke-automatiserad avkodning. Thomas, en vuxen elev jag arbetade med för några år sedan, förklarade för mig hur hans svårigheter såg ut. Han delade upp bokstäverna i positiva och minusbokstäver. När han som liten skulle lära sig att läsa hade han svårt att skilja på flera bokstäver. Han tog hjälp av bilderna som satt på väggen i klassrummet. Boll för b, drake för d, flygplan för f, våg för v, eka och äpple för att skilja på e och ä. Och när han sen skulle läsa boll, boll, b, b, e, eka, e, v, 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 e, behöver. Thomas högnivå utsattes hela tiden för störningar när han skulle avkoda. Det fanns inte mycket kvar att förstå med. Han sa: efter några minuter blev jag så trött att jag började blanda ihop bollar och drakar och då gav jag bara upp. Jag tränade och tränade att läsa, men jag tränade ju in fel sätt att läsa.
Jag tycker att det finns flera anledningar att undvika att ha bilder för att ge stöd åt bokstavsljuden. Dels kan man ju hamna i fällan som Thomas gjorde. Dels kanske man väljer ordet båt istället för eka när man ser ett flytetyg. Då blir det ännu svårare. Om du vill vara säker på att eleverna ska kunna koppla rätt ljud till rätt bokstav och inte se en bild, så är det säkrast att träna utan bilder. Nu ska du få prova hur det känns att läsa om man har liknande svårigheter som Thomas. Om du är osäker på O och Å, E och Ä, B och D, B och P, då kan det kännas så här att läsa en text för gymnasiet. Du får 30 sekunder på dig att ta dig igenom texten. Sen ställer jag några frågor på innehållet. Det var ganska kämpigt, eller hur? Jag sa att jag skulle ställa några frågor, men det var bara ett skrämskott för att du skulle anstränga dig och förstå texten. Tänk dig att du hade 40 sidor av det här till imorgon. Vilken mardröm. Man kan alltså säga att läsning är avkodning gånger språkförståelse. Naturligtvis måste man också vara motiverad och vilja lära sig. I nästa film tittar vi närmare på vad som händer när vi läser. Då får du bland annat se hur man kan spåra ögonrörelser under läsning. Det är en fantastisk metod för att se var någon befinner sig i läsutvecklingen.